Ja, igår läste jag den här artikeln i Expressen om en av våra största i Sverige, Nordin Gersic, som berättade mycket om sitt eh, enorma spelmissbruk som har kostat honom men inte bara pengar, utan relationer och en hel del annat. Men, eh, nu sitter du här. Varmt välkommen till Nyhetsmorgon, Nordin. Tack så mycket. Eh, och, eh, ja, reaktionerna på den artikeln i har varit Ganska så stora, eller hur? Ja, det har varit helt fantastiskt. egentligen. Så mycket. Alltså, jag hade inga förväntningar på nånting. Det är otroligt mycket folk som har hört av sig. Jättemycket positiva reaktioner. som har berättat eller skrivit mejl om deras egna missbruk och, eller spelmissbruk och hur tufft de har haft det. Och att de kände igen sig mycket av där jag, jag berättade. Det har varit fantastiskt mycket positivt. Alltså. Mm. För det har ju varit en, en, en mörk hemlighet. kan man säga. Det, ja, det är du och bara en handfull andra som har känt till det. här. Men mm. Varför valde du att gå ut och berätta? Eh, som du sa innan, så var det en otroligt mörk tid i mitt liv. Faktiskt, mm. som Jag inte önskar någon att hamna där. Och... Men eh, som sagt, det var... jag gick på en behandling innan som jag gick in med halv, halvhjärtat. Eh, när jag började spela igen efter det, så var det ännu mörkare tid än jag hade innan. Så... Sen så vart det som jag sa, många tog avstånd familj, vänner, sambo, eh, allting. Och så kände jag bara att eh, nu får det vara stopp. Brottades med det ett tag till och så kändes det bara en dag så vaknade jag upp och så kände jag direkt. Liksom. Mm. Kan du förklara hur det är att vara spelmissbrukare? Hur ser en dag ut? Oh, det, den är extremt svår att förklara för folk som inte är där. Men eh, jag, kan, jag ska göra mitt bästa genom att du är inte närvarande vad du än gör. utan enda du tänker på är spel konstant. och Du kollar på som jag sa innan, du kollar på odds. Du du vill bara sitter vid datorn och spela. Liksom. Inget annat spelar någon roll. Är, man tappar empati för folk. Man, äh, jag kan inte förklara hur illa man beter sig egentligen bara för att få att spela. Liksom. Så att Hela dagarna går man bara runt och bara tänker jag måste spela, jag måste spela. Det är det är enda som finns i huvudet. Liksom. Och Även under, liksom, i, alltså när du spelar matcher, när du tränar, när du är ute och handlar? Var, var, hela, hela livet går ut på nästa spel? Så att ja. Säga. Alltså det, det, jag hamnade i den extrema situationen så att det var så. Och jag skulle inte göra allt, men det som jag kunde göra för att få spela skulle jag göra. Och om det krävdes att såra människor, så absolut. Om jag... Om oh, man säger ljuga för folk, absolut, inga problem med det alls. Men vi säger till exempel, för, för den här tiden, vi ska säga det att du, du spelar i Örebro nu, men du köpte köptes mm. över till eh, IFK Göteborg 2012 och där eskalerade det kan man väl säga Exakt. va? Och nu är du tillbaka i Örebro igen mm. och det hade börjat gå bättre. Men Göteborg är din, du bor i Göteborg ska ja. vi säga och du bodde med din sambo där också mm. då. Om hon då kom in till exempel och, och hade åsikter om att, att du spelade eller satt framför datorn eller vad det nu kunde vara, vad kunde du säga till hände då? Ja, det, det, det var väldigt mycket konstiga grejer faktiskt. Jag kunde skälla ut henne för saker och ting som ens inte hade med verkligheten att göra egentligen. Bara för att, för att hon skulle bli förbannad och gå in i sovrummet så att jag fick tid att spela eller gå ut med sina kompisar bara så fick tid att spela. Och det var som jag sa, jag kunde bara alltså, säga jättekonstiga saker som inte ens en passade nu i sig i till. Bara så att jag ska få utrymme och tiden för att få spela och sätta mig lugn nog på Kände du att du hade sårat henne? Det skedde du då. Bara du fick spela. Så om du hade sagt något taskigt... Så, så för stunden brydde du dig inte om att du hade sagt något dumt. Då, kan man, säga. Man, man gör inte det. det som jag sa, jag, alltså, under det här beroendet så, så tappar man ja, empati för folk överhuvudtaget. Mm. Det enda man bryr sig om det är om sitt spelande. Och... Hur mycket kunde du spela bort den då då? Ja, oh, det handlar om väldigt, väldigt mycket pengar ja men Ge en, en summa, ungefär, liksom, så att vi får... Ja, 150 200 kanske. 150 200 000? Ja, Det har hänt några gånger. Om dagen? Ja, det har hänt någon gång. Herregud. Okej, att du, jag vet att du, tjänade, jag vet inte hur mycket du tjänar... Du nu, men alltså, du är en av allsvenskans bäst betalda spelare. så att Pengar drar du in, i alla fall, men de har gått åt. Det är klart. De har gjort. Alltså, de De har Lönerna som jag fick in har ju klart gått åt, såklart. Men... Som tur är har jag haft bra ekonomiska rådgivare så jag placerar undan större delen av mina pengar. Men allt, egentligen alla månadslöner och sånt så försvann. Du har fått låna av kompisar. Och... Kompisar, banker, sms-lån... Ehm, ja. Och det räckte inte bara att du, Till slut fick du inte sms-låna själv längre. Nej. Då... Vad gjorde du då? Aha, då... Då, ju, då kom ju det här spelberoendet in och återöver och hittade på egna grejer. Och då, som jag sa innan, då tog jag min eh, sambos då, telefon och tog lån i, i hennes namn, eh, utan att hon visste om det. Då. Förutom när, ja, när hon kom på det och det kom räkningar. Och du försöker ju reparera ditt liv nu kan man säga. Du är, mm. du är fri från det här. Du har, alltså, missbruket kommer du bära med dig. Men du, du är fri från, från det i alla fall alltså, sedan ett par månader tillbaka. Mm. Eh, och det blev väl dag för dag kan jag tänka mig. Man tänker. Det är så. Eh, jag försöker inte se för långt fram eller egentligen kolla bak så mycket utan jag försöker leva alltså, som du sa. Nästa dag bara. Mm. och försöka tänka på att jag ska må bra nästa dag och göra rätt ifrån mig. Nästa dag hela tiden. Så det har funkat jättebra hittills. Jag mår jättebra som det är nu, men... Och det går bättre på fotbollsplanen? också? Ja, mycket bättre. Ska jag säga. Den här naturliga hungern till fotboll har kommit tillbaka. När de andra problemen är borta så känns det som att det är mycket mer som får plats i hjärnan, för utrymme och, och allting. Så. Men hur är relationen då till din, till din sambo? Har du gått och reparera det här, eller tror du det kommer att gå? att reparera? För Ni separerade ju sen. ni är med här idag, ska vi säga, som ett stöd för dig. Absolut. Nej, det... Är, alltså, nu, vill, nu, som jag sa innan... Det, nu, pff, det känns konstigt för mig också att jag hon bara kan sitta och prata. Liksom. Att det ska gå att reparera eller inte, det, det vet jag ju inte. Det är inget som jag funderar på, så. utan jag försöker bara... Be om ursäkt för det som har hänt innan, mm. till henne, till min familj till mina kompisar, och försöker få alla att må bra bara. och eh, bevisa eh, att jag är en bra kille egentligen. Mm. Och att jag verkligen ångrar det jag gjort mot, och sårat så mycket folk som har gjort det. Jag verkligen ångrar det. Mot, eh, även mot mina vänner, men mot folk som har varit i min närhet som folk som har bara känt lite sporadiskt som man har ljugit för men möter du för att inte din mamma, du har syskon och då din förälder att sambo tror de på det? förstår du vad jag menar? <laughs> tror de på det att du har tagit tag i det här nu för menar, när man har svikit nära och kära så länge så antar jag att de blir tveksamma och sårade såklart. Tror de på det att du är på rätt väg nu? Uh... Det tror jag inte att de kan göra. Faktiskt. Eftersom... De tror inte på dig? Nej, jag tror inte det. Eller, jag, jag ska vara helt ärlig och säga att jag inte vet. Det, men Jag skulle ha svårt att tro på någon efter bara en så kort tid. för att Det har ändå varit lugnare i ja, fyra år. Eh, att jag ska kunna ändra det på en månad känns, eller två känns... Eh, det känns inte troligt. Liksom. Utan det känns som att jag har en lång väg att vandra eh, mot alla som jag sårat. Och alla mina vänner ska få upp tilliten för mig. Men jag hoppas att de i alla fall tror på mig att jag ska försöka. Mm. Jag läste i artikeln igår bara för att en liten bild alltså du, när det var som värsta, att du, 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 du framför, det fanns ingenting som kom framför att spela. Du, du prioriterade inte att köpa mat och kläder eller, eller ingenting, inte någonting kom före att spela framför Nej, datorn. Ingenting. Jag, vad, vad jag än skulle välja om spel fanns med, vad som fanns ute i världen så skulle jag alltid ta spel nummer ett. Alltid som vi var på fest eller något kalas eller vad som helst och satt du i något rum och spelade då, samtidigt som de andra öppnade paket och grejer då. Ja. Det har jag gjort eh, hem hos vänner på kalas när eh, vi sambofyllde då när vi var hälsopenes hennes föräldrar eh, när jag var hemma hos min mamma som jag inte hade sett på två månader. Mm. Så åker man dit och pratar med mamma i fem minuter, tar en kopp kaffe och sen sitter man vid datorn liksom. mm. Nu får du tacka och lov hjälp. För detta. Du säger att du har tillgång till hjälp så fort du behöver. kan jag säga. Mm. Eh, och, och jag förstår att Huvuduppgiften är att du ska må bättre, så att säga. men du vill också hjälpa andra. Det, det är väl det som är målet. Det här är en del av min rehabilitering också. Att komma ut med det och slippa dölja saker och ting. För att jag tror inte man blir frisk genom att hålla på och dölja saker och ting. Och, och så. Och självklart är det absolut... för att... Jag vet att det finns jättemycket folk där ute som har problem. Mm. Och jag vill faktiskt hjälpa dem också. Kan jag hjälpa en så, så är jag extremt glad för det. och Då hjälper jag mig själv också. Genom att hjälpa någon annan kommer jag hjälpa mig själv också. Och jag hoppas att folk som lever med det och familjer som vet att de har av familjer, att de verkligen, verkligen söker hjälp. För att hur mycket man än vill så går det inte att göra det själv. Det är helt omöjligt, för jag har försökt tusen gånger. Men spel inte för starkt för att du ska kunna klara dig själv. Så är det bra. Stort, stort tack för att du kom hit. och uh, Lycka till. Jag håller tack. båda mina tummar för att uh, livet ska upp sig. Uh, att du ni hittar tillbaka till varandra, du är din sambor. Att... Men det är skönt i alla fall att höra att du är på rätt väg, Norvin. Tack, tack så mycket för att du kom tack. hit. Ha en fortsatt trevlig helg. Tack.